2106 eller 2105. Skriv i decimal form. Så har vi A där. Så har vi 0. Nej, inte 0. 65% står det här. Så har vi 65 hundradelar. Sen flyttar vi kommatecken 2 gånger. Då har vi 0,65. B. Så har vi 70 hundradelar. Så har vi 1, 2. Ni får skriva 0,7 eller 0,70. Det är upp till er. C. 7%. Och det är 7 hundradelar. Så flyttar vi kommatecken 1, 2. Så har vi 0,07. D. Äkta där uppe. Och ändra färgen på pennan då. 70,3%. Så har vi 70,3 hundradelar. Så har vi 1, 2. Det åt vänster så har vi 0,703.